Idag ska jag prata om hjälpverbet ska. På fem olika sätt kan vi använda hjälpverbet ska. De flesta vet att vi använder hjälpverbet ska när vi berättar någonting som händer senare, som händer i framtiden. Till exempel, jag ska åka till Paris imorgon. Det här kan vi alla. Men jag ska förklara idag fyra till. Vi kan använda också hjälpverbet ska i andra situationer. Till exempel, skyldighet betyder någonting som vi måste göra. Då kan vi säga, du ska städa ditt rum varje vecka. Du ska städa ditt rum varje dag. Du ska städa ditt rum innan du går ut. Så vi menar att det här är din skyldighet att göra det här. Du måste göra det här. Den tredje betydelse av verbet ska är på det sättet. När vi ska säga att någonting är absolut säkerhet. Vi har en vacker soluppgång imorgon. Den ska du se. Betyder att jag är säker att du kommer att se det. När vi är säkra. Absolut säkerhet kan vi också använda ordet eller hjälpverbet ska. Hjälpverbet ska kan vi också använda när vi vill förutsäga någonting, när vi ska säga en prognos, när vi ska säga vi tror att det händer någonting i framtiden. Det ska bli regn imorgon. Och den femte betydelsen av hjälpverbet ska är när vi ger råd eller rekommendation. Vi säger till exempel, du ska inte röka så mycket. Du ska inte äta så mycket godis. Så vi ger ett råd, vi ger en rekommendation.